I den här filmen så tänkte jag prata lite grann om hur man kan integrera med hjälp av den grafritande miniräknaren. Och då har jag tagit fram en integral här, 0 till 3,5 och funktionen är e upphöjt till minus sinus x upphöjt till 2. Och den här då tycker jag själv verkar lite bökig att Plocka fram den primitiva funktionen till så här algebraiskt. Utan har man tillgång till en miniräknare så kan man få ett ungefärligt svar. Ett approximativt svar som stämmer väldigt bra överens med vad den exakta lösningen kommer att bli. Så jag ska använda mig av miniräknaren för att plocka fram en approximativ lösning. En ungefärlig lösning. Då. Och jag jag kan göra det här på två olika sätt med min grafritande miniräknare. Jag tänker använda mig av metoden där jag först ritar upp den här funktionen. Så jag väljer graf. Så. Och anledningen till att jag väljer den här metoden för att integrera, det är för att jag kommer att se på ett väldigt snyggt sätt hur min integral blir. Hur min area under kurvan kommer att bli. Så jag kommer också få en uppfattning om hur e upphöjt till minus sinus x i kvadrat, hur den funktionen ser ut. Så jag ställer mig då på y1 och har jag någonting inskrivet sedan tidigare så tar jag bort det. Sedan så skriver jag in min funktion här som jag ska integrera. Så shift för att få e upphöjt till och där ska vi ha minus. Och Det är det här minustecknet eftersom det är ett negativt sinus x i kvadrat jag ska ha. Och så skriver jag då sinus x upphöjt till 2 på det där sättet. För att vara säker på att jag tar sinus på allt så kan jag sätta det här inom parentes. Och så trycker jag Enter. Sedan så måste jag se så att jag har valt rätt vinkelmått. Och här så är vinkeln i radianer. Så fort jag ska ta och integrera eller derivera. Om det inte står någonting så ska jag förutsätta att vinkelmåttet här är i radianer. Så då måste jag gå på setup så jag trycker shift och den här menyknappen. Och så sen ska jag se vilket vinkelmått jag har. Så där, och det är radianer så jag är nöjd. Det står också här uppe vad jag har för vinkelmått, rad. Så egentligen så behöver jag inte trycka setup. Men jag visade hur man kan också ändra då. Man trycker shift, meny och så sen så går man till vinkel, angle. Och så väljer man vilket vinkelmått man vill ha. då så När jag kommit så här långt så ska jag ta och börja rita upp min kurva. Och jag kan ju Ta och välja då mitt window, shift och F3. Jag vill ha en integrering mellan 0 och 3,5. Så jag väljer mellan minus 1 och 4. Det verkar okej. Okay. Sedan minsta y-värdet. Jag kan ju sätta det till minus 2. Och jag kan sätta största y-värdet till 2 och chansa och se om det stämmer. Så. Och så kommer jag tillbaks till mitt graffönster och sen trycker jag F6 för att rita. Och då ser ni, då får jag inte med den här toppen här och den här toppen. Så då går jag till V-Window igen, Shift F3. Och så ändrar jag y-minimum till minus 3 kanske. Nu var inte det problemet. Så ändrade jag y-max till 4. Och så ser jag och ritar upp, så ser den ut på det där sättet. Och nu ska jag beräkna integralen från 0 till 3,5. Alltså beräkna arean under den här kurvan. Och det är nu jag får det att se snyggt ut när jag har ritat grafen först. Jag trycker Shift och så väljer jag G-solv, alltså F5. Och sedan trycker jag på knappen F6 för att få den här pilen till höger. För att få fram fler alternativ. Sedan väljer jag alternativ F3. Och här så väljer jag alternativ Integral DX. Så Trycker jag på F1. Det är det här alternativet alltså. Och då står det Select Lower Limit Value. Alltså välj nedre integrationsgräns. Och här kan jag sätta in en nolla genom att skriva noll. Så. Då får jag fram ett fönster där nollan är iskriven. Så då trycker jag bara Execute. Och så står det Select Upper Limit Value, alltså den övre integrationsgränsen. Och här skulle jag ha 3,5. Så då skriver jag en trea. Då kommer den här rutan fram igen. Och så fortsätter jag, komma 5, sådär. Och så trycker jag Execute. Det som händer nu och det som gör att jag tycker att det här blir så snyggt. Det är att minräknaren tar och skuggar det här området då, under kurvan mot X-axeln. Så jag ser att det här är min integral som den har räknat. Och så står det här då nedre integrationsgräns 0. Övre integrationsgräns 3,5. Och här har jag min integral alltså 3,78. Och då kan jag ta och skriva in det här då som ungefär då 3,78. Så